För länge sedan, då Klarälvdalen fortfarande var ung, börjar den första berättelsen vid Ekesbergets fot. Sydväster om nutida Ekshärad, intill Ekesberget, låg en gång den mytomspunna Gutedalen. I den dalen bodde en samling människor. Ledare över dessa människor var en väldig man vid namn Hök. Han var storman och rådde över dalen vid berget. Stormannen Hök var en av 4 stormän som sägs ha fått sitt uppdrag av kung Olof Trätälja, Värmlands första kung, att bryta ny mark i de ännu outforskade områdena i norra Värmland. Hök och hans folk var skickliga jägare som livnärde sig på att sälja pälsar och skinn. Stormannen Hök ska ha varit den skickligaste jägaren av dem alla. Han tornade över sina jämlikar och levde verkligen upp till sin titel som storman. Berättelsen om stormannen vid Ekesberget tar oss till ett ting i Norge, där mäktiga män samlades för att lösa dåtidens osämjor och stridigheter mellan folk. Tinget var det som bestämde. Deras beslut var det som gällde. Men Hök, han var ett undantag. Det sägs att han ska ha fått ett nej som svar gällande en fråga han hade lagt fram inför tinget. Stolt och envis som han var, tog inte Hök detta svar särdeles bra. Vrede fyllde den väldige mannen och han tappade sitt förstånd. När dammet hade lagt sig låg en av tingets män livlös på golvet. Hök hade förseglat sitt öde. Tingsmännen blev rasande och skickade sina bästa krigare efter Hök som fick fly. Genom urskogar, över hed och dal löpte han oavbrutet, men krigarna var hack i häl. De visste vilket berg den väldige stormannen rådde över. Sent på natten, efter många nätters löpande, nådde Hök Ekesbergets fot, sitt hem. Där ställde han sig på pass vid sin koja, ett stycke norr om Gutedalen, där hans folk bodde. Han la en stor sten i sin säng och gjorde upp en eld som lockbete. Hök skulle försvara sitt folk genom att utkämpa denna strid själv. Oavsett hur det skulle gå så väntade en sagolik fest efter denna strid. Antingen hemma i Gutedalen hos sitt folk eller hemma hos asarna i deras stora sagolika sal. Nu var det bara att vänta. Stormannen var redo. De norska krigarna kom inte långt därefter. De tog lockbetet, stormade in i Höks koja och högg bokstavligen i sten. Bakom en väldig ek med förspänd båge flög nu Hök fram. Han sköt många av tingets krigare med sin stålbåge innan han till slut själv överrumplades och stupade där vid berget. Över 1000 år senare, då man öppnade ett gravröse på bergets topp, hittar man en bekant båge omfamnat av ett nästan 3 meter långt skelett. När denna grav öppnades vaknade kort därefter 2 rivaler till liv efter en lång slumran. Du kanske undrar varför man kallar byn Ekshärad en stenrik församling? Jo, det har vi jätten Hök, eller mera känd som Ekesjätten, att beskylla. Den mytiska Ekesjätten är nämligen den självutnämnde herren över dalen. Men det håller inte riktigt rivaljätten på Aurenaberget med om. Ekesjätten och ärkefienden Aurenabergsjätten på andra sidan Klarälven har därför länge legat i fejd med varandra. Jättarna är båda två för stolta för att lämna sina berg, så istället i hopp om att bli kvitt den andra har de sedan urminnes tid slungat stenar stora som hus genom dalen mellan de 2 bergen. En av de äldsta myterna berättar då Ekesjätten skulle visa sig starkast i dalen. Det var den gången Ekesjätten hittade dalens största sten.
En sten som nog äntligen skulle få slut på fejden. Ekesjätten hävde denna över sina axlar med all sin samlade kraft. Den skulle säkert få tyst på den där självbelåtna Aurenabergsjätten, tänkte. Men jätten på Aurenaberget, han bara skrattade åt Ekesjättens försök att lyfta stenen. Inte skulle Ekesjätten lyckas med något sådant. Han var ju så svag, så att han skulle säkert tappa stenen på sin egen fot. Men plötsligt blev Aurenabergsjätten tyst och en aning skärrad. För mot Aurenaberget hade nu Ekesjätten slungat iväg den väldiga stenen med en enorm kraft. Med en rasande fart susade den massiva stenen genom dalen. Den störtade ner och träffade sitt mål med ett brak som fick hela Värmland att skaka. För en sekund kunde man tro att jättarnas fejd äntligen var över. Men så var inte fallet. Aurenabergsjätten hade undsluppit ett betungande öde med en mycket liten marginal. Det enorma stenblocket hade nämligen istället träffat bergets vägg, studsat, landat mellan bergen och nu fortsatt rulla söderut. Jätten på Aurenaberget hade haft tur, för när stenblocket till slut äntligen stannade så gjorde den med ett öronbedövande dån som fick hela Svealand att skaka. Stenen lämnade efter sig Nordens största krater. Det var en miss med massiva mått. Efter en tid så fylldes denna krater liksom en skål med vatten, då vattnet började flöda samma väg som jättens sten rullat. Det var så jättarna i Klarälvdalen av misstag skapade Klarälven och Vänern.